Vänta. Okej. Nej, det var så bra. Jag har någonting i ögonen. Okej, nu. Kör du. Nej. Okej, nu. Mamma borta. Okej. Är det som min varsågod. Du tappar. Kolla. Nej. Ja. Kolla, det är alldeles blött här. Kolla, det är alldeles blött här. Vad har du gjort? Hörni tjejer. Och det är blött. Nu har folk gått och lagt sig lite här och var. Har det regnat in? Nej, det var jag som duschade här förut. Har du duschat sen? Ja, jag ställer mig här. Nej. Jag sparade det där till talangjackan. Nej. Lägg av. Nu tycker jag att jag har bjudit på mig själv för mycket. Får jag inte garva nu igen? Se upp. Hej, Ness. Jävla kväll. Det räcker. 5 minuter. Jo.